Denna film visar hur du söker avhandlingar från svenska universitet och högskolor i Libris. Om du vill veta mer om avhandlingar finns filmen Vad är en avhandling? Libris är en nationell söktjänst med information om titlar på alla svenska universitets- och högskolebibliotek. Här finns böcker, avhandlingar, rapporter med mera. Du hittar Libris på UB:s webbplats eller i din ämnesguide. Libris är en fritt tillgänglig söktjänst. Du kan därför googla Libris. För att enklare förstå hur man söker har jag valt ut en frågeställning. Hur använder pedagoger datorn i undervisningen för att främja elevers läsutveckling? I denna frågeställning finns flera betydelsebärande ord som pedagog, dator, undervisning, elev och läsutveckling. Om vi söker på alla orden på samma gång blir det inga träffar. Det beror på att man enbart kan få träff på begrepp som finns i titeln eller bland ämnesorden. När man söker böcker och avhandlingar är det oftast lagom med ett eller två begrepp. Jag prövar att söka på läsutveckling. Sökningen ger 268 träffar. Du avgränsar enkelt till avhandlingar genom att klicka på länken till höger. Det finns 20 avhandlingar som har ordet läsutveckling i titeln eller som ämnesord. Sortera gärna träfflistan så att de nyaste avhandlingarna kommer först. Välj en titel och klicka upp ämnesorden. Förutom läsutveckling finns andra närliggande ämnesord som läsinlärning och läsprocessen. Jag söker nu på läs och dator med asterisker för att få träff på alla ord som börjar med läs respektive dator. Till exempel läsinlärning och datorer. Det kallas att trunkera sökningen. Här är en avhandling från Linnéuniversitetet som handlar om att främja läsutveckling hos elever med läs- och skrivsvårigheter. Bland ämnesorden finns datorstödd undervisning. Nu har jag ytterligare begrepp att söka på. Du kan söka på både svenska och engelska eftersom böcker och avhandlingar har svenska ämnesord även när de är skrivna på engelska. När man väljer sökord gäller det att pröva fler begrepp än de som finns i frågeställningen. Genom att göra en sökning och titta på titlarnas ämnesord hittar man ofta bra sökord. Det är också viktigt att använda sökteknik som trunkering för att utvidga sökningen och på så vis få fler träffar. Många svenska avhandlingar finns på Linnéuniversitetets bibliotek i tryckt form. Det är också vanligt att avhandlingar finns i fulltext. Det kanske inte finns någon enskild avhandling som behandlar hela frågeställningen. Sverige är ett litet land och antalet avhandlingar är begränsat. Ofta är det lättare att hitta en vetenskaplig artikel som handlar om flera aspekter av ett ämne. Tänk på att en genomgång av tidigare forskning sammantaget ska spegla ditt ämnesval, inte motsvara det helt. Du har förhoppningsvis valt att undersöka något som ingen gjort förut. Då kan du bidra till vår gemensamma kunskap genom din vetenskapliga undersökning.